Bara hos Gud finner jag ro. Från honom kommer mitt hopp. Vi är jätteglada över alla musiker och sångare som gästar oss här på Mellanrum och delar med sig av sin musik. Idag har Helena Timaeus och Daniel Grönberg ifrån Grains of Salt delat med sig av sången Allt är klart. Och jag ska läsa lite vad de skriver om den här sången. Touch of the Maker och Allt är klart på dubbelsingen Grains of Hope utforskar tankar kring det oundvikliga. Vi har inga svar eller sanningar. Vi är små och rädda inför det stora och okända, precis som alla andra. Men vi förnimmer också att det finns ett hopp. Att även om vi inte vet hur eller vem eller varför, så finns det något. När jag lyssnar på den här sången så ser jag framför mig fadern som väntar på den förlorade sonen. Men jag ser också framför mig hur samma fader väntar på mig på andra sidan döden. Vilka tankar och bilder väcker den här sången hos dig?
Tidens sol.